Hejsan. Idag tänkte jag fundera lite grann kring det att det har varit ganska mycket liksom i diskussion kring på media, i media och så där om ensamhet, corona och så här. Och man ser ju nog att många människor tycker det är skitjobbigt med coronas, liksom de här bieffekterna av det, vilket kan vara till exempel det att man inte får träffa människor, man har inte de sociala nätverk som man vanligen har. Och sådär allmänt så tycker jag att man hör mer av faktiskt folk att prata om det, vilket jag tycker är jättepositivt. För att ensamhet är många gånger saker vi inte pratar så mycket om. Jag tänker att ensamhet finns ju i många olika former. Och det där emotionell ensamhet till exempel, om man går omkring och bär på någonting tungt som man, vad heter det, inte har någon att prata om med. Till exempel om man är deprimerad eller ja, något sånt här liknande, upplever ångest. Men så finns ju också den här fysiska ensamheten, och det är kanske den som jag tänker att mycket av den här coronakrisen också påverkar. Och jag funderar egentligen så där att vad ska man göra när människor känner sig så ensamma? Vad kan jag göra? Tycker jag är en ganska bra fråga egentligen. Så där, vad kan jag göra för att inte själv känna ensamhet, men vad kan jag göra för att andra inte ska göra det? Jag hörde någon berätta, liksom, vad jag hörde när vi diskuterade precis det här med att hur kan vi hjälpa någon annan som har det jobbigt? Och så funderade jag, det räknades ju upp lite grejer, så här, ah, men man kan ju vara den där som pratar, man kan komma hem till den och dricka en kopp te och lyssna och så här. Men så var det någon som sa att hey, men jag är ju jättedålig på att lyssna, jag är inte bra på att föra svåra diskussioner eller något sånt. Och då var det någon annan i det här gänget som sa att ja, men det är okej att inte vara bra att prata. Att det som man kan göra, som en hade gjort i den personen, var att till exempel de hade lagat lasagne och hämtat den här lasagnen till den här typen så att den inte behövde laga mat den dagen. Och så delade man liksom åt tillsammans och så hade den mat för nästa dag och sånt. Jag tänker att det där är ju helt genialiskt. Alltid behöver inte den hjälp vi ger till människor som har problem. Den hjälpen behöver inte vara verbal, utan den kan vara genom handlingar, det kan vara genom att stödja den i vardagen. Med helt så här vardagliga grejer som kanske gör dens rutiner lite enklare, för det sparar lite liksom, det kan sätta lite mer tid på något annat om den inte behöver laga mat till exempel. Så jag tänkte det var en jättebra grej. Sen har vi hört, eller liksom sen det både varit i nyheter och så där, så har vi hört om det här distansskola och sånt och hur det har påverkat människor och liksom vi har hört om, ja, mycket kring det på olika sätt. Och det som jag där funderar är att vad heter det, eller som jag också har sett, är att många människor som annars har klarat sig bra i skolan och så här. Så i och med att allting har varit på distans så länge nu, som tur så är många liksom börjar vara tillbaka igen i det vanliga. Men vitsorden har sjunkit på grund av att man inte helt enkelt, det är mycket svårare att vara aktiv på lektionen när man kan ha kameran avstängd och vad heter det, mikrofonen avstängd, och så sitter man och gör något helt annat. Man kanske hamnar på sin egen telefon eller något sånt. Och det är ju helt jättelogiskt att då liksom vi har inte samma. Vi kanske till exempel, man visar ju ändå någon form kanske av respekt om någon står och pratar framför en. Medan om man kan stänga av kameran, så då är det lätt att liksom ta till dammsugaren eller något annat under sina Teams-möten eller något sånt. Så det där, så definitivt tror jag det äter upp på vår motivation många gånger. Och det här är väl saker som jag mycket har funderat på, och därför så tog jag också en bild som jag tänker på något vis ska representera ensamhet. Jag vet inte varför jag fick den i huvudet, egentligen skissa ner den först och tänkte att jag måste prova att ta den här bilden också. En bild som representerar ensamhet, en bild som representerar ångest, instängdhet och sånt. Jag tror den bilden på något vis, jag tänker att det var någon som sa så bra att från skuggorna är därifrån som vi växer, från våra skuggor, eller i skuggorna så växer vi. Och det tänker jag också med bilder, när man ser på bildspråk i
ja, ser på fotografier och så här, så ofta fokuserar vi på det där, att vad är det som ska synas på bilden. Men sist och slutligen, det som syns på bilden så är ju därför för att det finns en skuggsida. Och vad heter det? Och den här skuggsidan tänker jag ju är jätteviktig. Det är att vi känner ensamhet, till exempel nu under pandemin, så är också en kraft. Det finns någonting, den kommer att, ja, jag tror att den hela tiden genererar ny energi för att göra någonting nytt. Det kommer komma en ny människa ut ur ensamhet 2021-grejen. Som kanske har en annan syn på sig själv, mycket tänker jag. Så att i skuggorna växer vi. Det tror jag definitivt på. Och jag tänker att det är just det som den här bilden också som jag har tagit representerar. Mörkret är egentligen inte något annat än en balans till ljuset. Och varken sämre eller bättre. Och utan mörker så skulle vi inte heller se ljuset. Så det är de sakerna jag kanske har tänkt på den senaste tiden. Vad tänker du om, liksom, hur har du hanterat? Hur har du hanterat pandemin? Att inte få träffa personer, kanske gå på de hobby, gå på gym och sånt. Hur har du copat med det under den här senaste, nu redan ett år åtminstone, lite mer till och med? Berätta i kommentarerna där redan. Det var mina funderingar idag. Sköt om det.